och välkomna till Felonius sällskapsspel. Jo nu ska vi bli spioner allihopa. Det internationella spionspelet Spion från Alga. Utgivet 1979 i Sverige och det är egentligen från Waddingtons House of Games Limited. Det är ett ganska simpelt spel, tar inte längre än 30 minuter och är faktiskt ganska kul. Så här ser spelet ut och det är ett ganska enkelt upplägg. Vad man ska göra är att man ska försöka hitta 4 stycken likadana top secret brickor. Ja, ni kanske ser att det är spegelvänt, men det beror på att man ska lägga dem så här och använda en liten spegel för att se vad det egentligen står. Så här. Därav brickorna. Nu ser jag att det står fysik på den här brickan. Det kan också stå atom. Och är det så att ni inte kan läsa det så står det ett A. Där står det ett F. Vi har mikrofilm och vi har kemi. Det finns alltså bara 4 olika sorter och var och en av dessa har 4 stycken. Spelet går enkelt ut på att du med hjälp av din spion, det är han med hatten, ska gå runt till de olika ambassaderna och leta upp 4 likadana någonting. Bäst chans har du om du lyckas hitta 2 av varje till att börja med. För då vet du att så fort du hittar en del av de 2 som är kvar, då har du en chans. Men om alla gör likadant, då blir det värre. Ja, vad är det för en tjomme som står bakom våran spion då? Jo, det är våran livvakt. Han har ett mycket enkelt uppdrag. Han står där tills dess att vi behöver honom. Vi går med en tärning och vi behöver inte ha jämna antal steg för att komma in till ambassaderna. Däremot får vi inte stanna på förbjudet område eller på de gröna rutorna med taggtråd. Vi kan också bli inspärrade utav våra motståndare och kan alltså inte gå förbi. Och vi måste använda hela tärningens slag. Det räcker liksom inte att bara gå hälften. Så om jag slår en 5, 1, 2, 3, 4, 5, då kommer jag in där och kan alltså fortsätta. Men om det skulle visa sig att jag hamnar här och det finns en spion som har stoppat mig och en livvakt som har stoppat mig. Och då kan jag kanske inte flytta med min 5. Okej, om jag slår en 1 så kan jag fortfarande flytta. Men om jag slår högre än 2, högre än 1, så kan jag inte flytta. Då kommer min livvakt ut. Då tar jag helt enkelt honom och istället för att flytta så tar jag ersätter den livvakten som står i vägen med min livvakt. För min livvakt kan jag passera. Vi har också någonting som är avloppsbrunnar. Och det betyder att om du går ner i en sådan. Låt oss säga att jag står här, slår en 5. 1, 2, 3. Jag går ner i den. Då kan jag komma upp var som helst på spelplanen. 4, 5. Mycket viktigt. Mycket viktigt kan jag säga. Det är där som man snabbt och smidigt kommer till exempel till tyska ambassaden eller till spanska ambassaden. Mycket snabbt och riktigt. Och första man till att få ihop 4 stycken likadana visar upp dem. Givetvis. Och då är det färdigt. Det är ett par små regler att hålla reda på. När du har 4 stycken här så lägger du den 5:e på den svarta rutan. Och vill du då byta ut någon av dem så får du göra det. Eller så lägger du tillbaka den på en annan ambassad än den du står på. Så har du till exempel tagit Hollands här så ska du lägga tillbaka den på en tom ambassad. Oavsett om du byter ut den eller om du slänger tillbaka. Om alla skulle vara slut, om vi säger så, om alla skulle ta slut här, så får man utmana varandra. Jag tror faktiskt det ska vara 2 tärningar till det här spelet. Jag kollar upp det.
Och de utmaningarna går helt enkelt till så att man försöker ta någons mikrofilm. Först ser man till att komma så nära landet som möjligt. Slår man dubbelslag behöver man inte ens göra det. Då hamnar han på sin startruta. Och sen ska man försöka gissa vad som ligger här. Och om jag säger till exempel att blå nummer 3 är atom. Och det inte är atom. Då har jag förlorat den utmaningen. Och måste ge bort en av mina. Men däremot om det är en atom. Då lägger jag den givetvis hos mig. Ja, det är i stort sett det. Det är allt. Och det som sagt, det går fort och det är ganska kul. Speciellt när man plötsligt upptäcker hur smidigt det är med lite avlopp här och var. Rena Turtles. Ja. Det här är ett kul spel som jag gärna rekommenderar. Det ska inte spelas varje vecka. Men det är roligt och framförallt det är inte krångligt. Det kanske ser lite krångligt ut med speglar och grejer. Men nej, det är inte. Tack för att ni har kikat. Hej då.